Problemet idag var ju att hästen vägrade gå. De skulle hämta plank. Jag och Diana går ner för att se om vi kan hjälpa till. Hjälpa Marie. Vadå, så du tror att bara för att vi har matat 2 dagar nu så vill inte hon gå? Men, när men du varför tar du så åt dig om allting jag säger? Jag tar åt mig. Jag har ju också gett dig. Nu får du fan med ta och ge dig. Det... Sluta och ta allting personligt. Nej, du, du jag har gett henne mat i morse också. Nej, jag har sett till att hon har fått mat också. Nej, ta det inte personligt. Fan, nej. Ge dig nu. Nej, det är inte ditt fel. Fatta det. Du gav inte henne mat. Det är inte ditt fel. Inse det. Du gav inte henne mat. Sluta. Sluta, säger jag till dig. Du talar inte om för mig vad jag ska göra. Jo, jag talar om för dig. Nu slutar du. Håll inte på och ta åt dig. Det här är inte vad jag gör. Jag skriker hur mycket jag vill. Nu får du fan med ge dig. Passa mig. Vadå passa? Får du slå mig eller? Nej, du hotar du mig? Nej, du ska just ge fan. Passa dig, sa du. Hotar du mig? Du ska sluta skrika på mig. Hotar du mig, tror jag. Du vill bara provocera mig. Hotar du mig? Du får ingenting från mig. Du får inte någonting. Nej, jag märker det. Jag tycker det är jättelöjligt att hon exploderar på det sättet. Hon tar illa upp för att jag faktiskt läser av hennes små spydiga kommentarer under radarn. Hon tror att hon är jätteduktig på att säga saker under radarn och att jag inte fattar det. Att hon egentligen kommenterar om mig. Men jag snappar upp alla de grejerna. Nej, du kan det och höja rösten. Nej, men du kan bara höja rösten. Men du är ju fan helt jävla dum i huvudet. Nej, men du skrämmer inte mig, Maria. Du jag vill inte skrämma dig, men du får ju fan sluta att ta åt dig. Här uppe. Du, fröken Decibel, alltså skärp dig. Hallå. Ja, skärp dig. Vad sa du nyss då? Passa dig. Ja, skrik inte åt mig, sa jag till dig. Och vad händer då? Nej, men vadå, vad händer då? Du sa ju till att jag ska passa mig. Du åker ut härifrån med huvudet före. Ja. Det är det jag säger. Ja, varsågod. Du kan ju försöka. Du ska sluta hålla på och skrika åt mig hela tiden. Okay. Jag har bett dig fint flera gånger. Om du säger passa dig till mig, då hotar du mig. Jag hotar dig med att åka ut härifrån, för du kan inte bete dig som du gör hela tiden. Jag kan vägen till tinget, du kan skicka med dig. Jag ber henne snällt flera gånger att hon inte ska skrika på mig, att hon ska sänka sin röst. Hon fortsätter och då går hon fram mot mig och säger, vad ska du göra, ska du slå mig? Och så här, alltså, det är ju det löjligaste jag har hört. Jag har frågat alla om jag vill byta. Varför har vi suttit och loppat varje gång med att du ska stå i köket? Det är för att ingen vill stå i köket. Ja, precis. Ja. Ja, men om, nej, men det har inte blivit av, för ni sa ju när vi skulle låta att ni skulle fixa senapen den dagen, då skulle ni stå i köket. Den dagen. Sen kommer vi till den här dagen. Och sen sa vi kan göra senapen, vi kan stå i köket den dagen. Men jag sa tydligt att jag vill inte stå i köket bara för att jag gör ärtshoppan. Ni har inte stått i köket för ni har inte gjort mat. Ni kanske har diskat och så, men ni har inte gjort mat. Så du kan ju inte säga att det är en kökstjänst då. Eller? Varför ska vi laga maten när ingen annan gör någonting? En dag har jag suttit här och inte gjort mat till er och du får kaos på mig. Ja, jag är ju kaos. Det är du som börjar hålla på och skrika och säga att saker som inte är sant. Nej, för att folk kommer och säger till mig, vi är hungriga, ni har inte gjort det. Ja, men det är mitt fel, eller? Det är ditt fel. Okej. Det är mitt fel att folk går och blir irriterade på när ni står i köket och alla andra jobbar. Vad gör ni? Ni har inte gjort ett skit, ni har slått i 4 spikar idag. De är bara muppar alltså. Det är ni som är köket och då får ni titta på vad som finns. Det här är vad som vi ska ha till lunch. Maria, kom inte och säg till oss och säg vad som finns i köket och inte köket. Vi har backat dig flera dagar när du har stått i köket. Du har ställt paket smör uppe på hyllan och det har härsknat. Du har ställt... Har det härsknat smör? Ja, det har det. Jaha, vad har du gjort av det då? Vi är gemensamt alltså, önskade. Ni stod... Skärp mig! Ursäkta mig! Om du hade sett till att vi fått mat här så hade jag haft en jävligt lågaffektivt bemötande av dig. Men nu jävlar så är jag förbannad. Jag har stått i köket i 7 dagar, Maria. Jag hjälpte dig. Jag har varit ute och hämtat grönsaker. Jag har varit och skalat potatis. Jag har varit och hämtat potatis till dig. Herregud. Är du dum i hela huvudet? Jag har hämtat potatis till dig varje gång. Du har inte hämtat potatis till mig. Vi är 9 stycken här. Stina, alltså, de gör folk upprörda. Hela tiden. Det är offerkoftor på... snack hit och dit. Det är som en berg- och dalbana. Det är som att stå mitt i en jävla orkan liksom. Det är 6-2 hela tiden. Ni har tappat det. Nej, för du lyssnar inte, för du kan inte tänka själv. Hon är väldigt lättkränkt och det är på grund av hennes egna erfarenheter. Så jag skulle föredra att både Stina Massa drog härifrån faktiskt. Det skulle göra livet enklare i alla fall för mig. Och jag väljer den här personen för att vi har helt enkelt inte kunnat enas om någonting. Inte det här, och därför så har jag valt dig, Göran, till första steppet. Däremot så är mitt val egentligen i mitt hjärta
Maria. Och Maria kommer åka ut så snart som möjligt. Det är bara en tidsfråga. Så du kommer åka ut härifrån. Alla den vägen vandrar. Men du är den första som kommer åka ut härifrån. Efter Göran. Lovely. Yes. Ja. Och jag har inte bidragit lika mycket som alla andra. Det är därför det är rättvist, det är det du säger. Jag har inte jobbat tillräckligt. Du har jobbat, absolut. Men det finns en del grejer som du inte kan göra här. Och det är inte för att du inte vill, utan det är bara en del grejer som är tunga. Alltså som hämta vatten, plankor. Det finns en hel del grejer som du inte kan göra. Som jag tycker att alla andra gör. Så att, ja, därför så har jag valt det. Och jag tycker inte vi kommer bra överens heller. Så att jag tycker det är jobbigt att... Det där är bara svepskäl, det vet du lika väl som jag. Du har velat ta ut mig från första veckan, av någon annan anledning. Mm. Någon jävla skitsnack, någon orätt som jag har gjort dig, som du inte tål, som du inte klarar av. Mm. Men jag klarar av dem, men du klarar inte av det. Bra. Det är därför du är osans med de flesta av de som finns här på farmen. Och det vet du också om. Och jag är osans med två, och det är dig och Maria. Det är de enda jag har problem med här, som jag inte kan prata med. Därför så... Tycker jag inte. Och jag tycker inte att ni bidrar med lika mycket heller. Så att... Nej. Hur mycket bidrar du själv då? Ja, men nu är det jag som är storbonde. Ja, och du är första kämpe. Lycka till. Så lycka till med det. Sorry. Du behöver inte vara sorry för mig. Så ta det som en man och kämpa om du vill komma tillbaka. Oj, oj, oj. Ja. Jag har hämtat Blanco några fyra gånger, tror jag. Ja, men jag pratar inte med dig. Hör inte själv i hålet det låter? Om hon säger att jag hämtar plank fyra gånger så säger du att du inte har gjort det. Alltså, du har ju blivit val. Nej, men du sitter ju och påstår en massa skit. Kom inte och säga att jag inte jobbar. Jag inte kommer överens. Förut så sa du att du inte kunde vara med och bära plank för att du hade ont i ryggen. Så jag vill inte sitta och ta detaljerat. Alltså, även om inte kan bära plank så gör han en hel del mer andra saker. Mm. Så att alla här har ju ont i ryggen någon gång ibland. Mm. Det är ju ingen... Definitivt. Men jag har fortfarande rätt att välja någon som jag inte kommer överens med. Ja, men jag bara fattar att jag är hem. Jag är ledsen, men... Problemet med dig, vet du vad det är? Nej, förklara gärna det. Vad problemet du ska alltid ha sista ordet. Ja. Det ska jag.